Was he one shot? No, Albin! Oh yeah, men one diga då, det gjorde sig till oss. Jag vill ha vad? Han är klockad, Oh! Jag fjorde en hoppe. Vass, jag är så vass, alltså. Connect, connect då. Va? Va? Hur fan kan du missa där? Alltså. Jag måste bara skjuta honom mellan benen tre gånger. Ska jag hoppa och skjuta honom här? Vad fan är det? Men. Oj, sorry. Sorry. Han var flög typ. Okej, ska vi smoka så rushar vi på honom? Ja, har du smoke sen? Ja, fan är det. Så, smakat. Nu rushar 3, 2, 1. Oj. Vi flashar. Kör! Nej! Så fick han mig genom smoke! Jag är helt vit. Ja, han flashar ju och tjoar. Ja, du tog min kill va? Jag bara klonkade sen. Nej! Vi ser! Fan vad så dyrt. Kommer bakom den här knivar han. Den är död.